smoke out of you, usually. Don't go smoke. Let's just rush through the smoke. Yeah, rush through. Okay. Oh, I'm half HP. Copy, sure. CT one. Sight, fountain, fountain. Bra Joel. Planta, få planten snabbt bara bakom fotan. Where is bomb? Du har den på dig. Okej. Bra. Det blir inte något vapen här. Jo. Så ja, en till banan. En till banan! Ta VP, ta VP! Joel, bror! What? Crosser! Jag missade mig och sen bara drog jag tillbaka. Får jag ta VP nu? Men jävlar, bror! Blue, I want the up. Sight, fountain, fountain. Bra Joel. Så ja, en till banan. En till banan! Tre på tre på tre! Joel, bror!